Skyltfönstret är ditt ansikte utåt och visar vad ditt varumärke står för. Det bygger också förväntningar som kunden tar med sig in i butiken. Ett skyltfönsters uppgift är också att skapa uppmärksamhet och vinna i konkurrensen till intilliggande butiker. Du har 2 sekunder på dig att fånga kundens uppmärksamhet. Visual merchandising och skyltfönster är dagens och framtidens viktigaste konkurrensmedel. När näthandeln ökar så ökar också kraven på den fysiska kundupplevelsen. Vi på Com är experter på detta. Vi utbildar i skyltfönsterteknik, i styling och i ljussättning. Vi designar, tar fram idéer och skapar en story, både strategiskt och långsiktigt, men också enskilda skyltfönster. Vi skapar idéer på displaymaterial med smarta lösningar och vi utför också om behovet finns. Vår erfarenhet, metoder och nära samarbete med våra kunder gör att vi lyckas öka konverteringsgraden. Vi stärker identiteten och kundupplevelser på kort och på lång sikt. Vi hjälper dig att ta nästa steg.